tillbaks i Thailand. Efter några veckor i Laos. Đấy, anh nhìn thấy em ở trong này. Anh nhìn thấy xem cái phim mà thằng Trung với con Trúc chưa? À, thằng Nam với con Trúc chưa? Phim Bỗng Dưng Muốn Khóc ấy. Đi như máy của bố mẹ. Skönt. Så det här är riktigt jobbigt, eller? Den hunden är trött. Men det är inte konstigt, han bor ju här mitt inne i värsta trafiksmeten. Så jag har fått sällskap också av den här grabben här. Han är jätteintresserad av min kamera. Ja. Han vill vara med på min film, vill han vara. Det kan han väl få. Ja. Om en dag ungefär, 24 timmar, så är jag på en paradisö. Det ska bli skönt att slippa det här jävla trafikbullret. Det är frukt. Mitt i Bangkok utanför järnvägsstationen. Och jobba på mig som fan att jag ska vara riktigt nöjd och. Skönt. Så det här är riktigt jobbigt, eller? Klockan är 6 på morgonen. På en järnvägsstation någonstans. Jättelugnt, jätteskönt. Jag har köpt min gitarr. Vaska panna. Kolla, nu kommer grillbordet. Är det grillbordet? Är på kant och fyller studion. Som, där lägger man sig en grönsak. Första dagen träffade jag 20 människor jag kände som: hej Thomas, välkommen, hej Thomas, välkommen tillbaka, hej Thomas, välkommen tillbaka. Lika mycket byfåne här på, i Västervik. Åh fan, den här veckan har jag bara blivit bort i 4 gånger. De är för jävliga. Det enda de verkar, vad händer de tänker på? Bom, bom, bom. Man får ju för fan, man kan ju inte göra alla med barn som vill bli med barn. Oj, vad många unga man skulle ha då. Ja, fan. Och där ska vi segla ut.
Nu ska vi gå och raska guld. Ja, har kommit fram till den här sötvattensbäcken. Det är ett jättestort område med bara kvartssand. Riktigt trevlig dag igår. Jag satt och drack öl med tre lärarinnor och rektorn här på ön. Thailändare. De ville att jag ska komma till skolan och leka med barnen. Hon gav mig fyra kondomer för att jag inte skulle reproducera mig på ön. En Thomas räcker, tyckte hon. Och jag vaskade guld igår också utan framgång naturligtvis. Hittade inget guld med. Jag hade lite roligt några timmar medan jag höll på med det där. Får jag en gratis banan för besäret? Så jag jobbar. Undrar om man måste betala skatt på de här bananerna jag får varje dag. För att jag hjälper till lite. Gemensamhetsprojekt. Väldigt många. De håller på att bygga det här templet här. Yeah.